Ja, det är lite. Vi ser det kanske.
Prawie jest prawda. Du måste koppla huvudet Fernando. Koppla huvudet och så tar du tag i närmaste knät. Jag smörjer på lite. Det är en Inga knälås, Fernando. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Fortsätt, Fernando. Fernando, fortsätt. Fortsätt. Fortsätt bara, kör. Kör, kör. Du ligger under poäng, Fernando. Det är 2 poäng ligger under. Ställ dig upp. Ställ upp Fernando. Ställ upp bara. Ställ upp. Ställ upp. Där ja. Gå förbi. Gå förbi. Kom igen nu, jobb. Du ligger under 2 poäng Fernando. Du ligger under med 2 poäng. Du börjar passeringen. Passera nu. Kom igen nu. Passera. Passera snabbt. Don't let him pass it. Så ja. På ryggen, på ryggen. Yes! Nice, Winnie!